Det är så här man gör nu för tiden. Man tar en gammal filmklassiker och så gör man om det till teater. Så blir det succé direkt. Det rasar in folk. Hoppas verkligen det går bättre den här gången. Jag ska försöka gå in i det här med ett öppet sinne. Med 40 olika superhjältar på 10 olika planeter. Det här blir bra. Allt är under kontroll.